igenom staktekniken. Stakningen idag är mer eller mindre ett överkroppsarbete med mycket bålkapacitet som krävs. Vi vill lägga vikten framåt så vi verkligen får mycket kraft in i stav. Det är huvudsyftet vi ska få till när vi stakar egentligen. Vi börjar även här med hög blick och gärna att du lutar dig fram så att du nästan tappar balansen in i stavarna. Så att vi reser upp överkroppen, trycker på med bröstben och höft. Vi sätter i stavarna med en liten vinkel här. Är du nybörjare så sätter man i staven ganska nära tårna, som i diagonalen. Men är du lite duktigare och vågar komma fram på trampdynan så sätter man i stavarna längre fram. För då är man här. Vi ska fälla överkroppen i stakdraget med magens hjälp här. Det blir som en sit-ups. Vi ska inte fälla där med rumpan putandes, för då har vi kopplat bort magen. Vi ska in med magen, alltså vi suger in naveln så att stakdraget startas med magen. Där. Vi böjer oss lite lätt i knäna så vi får vinkeln där. Men vi ska inte jobba upp och ner. Så att vi fäller med magens hjälp och jobbar genom stavdraget här. Vi gör en snabb uppresning där du gärna kommer upp på tå. Där du drar händerna ganska långt upp, kanske även till öronen. För att sätta i stavarna och gå ner och vara i krum i ryggen. Viktigt med krum. Så vi jobbar upp med händerna upp till öronen. Och kommer ner som i en stak, som en sit-ups egentligen. Och jobbar djupt ner här. Och lyfter upp här. Och hur djupt vi jobbar beror lite på hur brant det är. Hur lätt det går för dig. Men ju längre du jobbar med magens rörelseomfång, desto kraftfullare blir din stakning. Så när vi stakar så vill vi få igång ett starkt magarbete. Som att vi gör en sit-ups. Puff! Vi vill få en attack. Med stavisättningen. Vi reser oss snabbt upp, drar armarna till öronen ungefär, lägger vikten på trampdynan och vi sträcker ut oss här, sträcker ut i höft, går ner djupt och reser oss hastigt upp. Och när vi går ner djupt så kopplar vi på magen. Tappa inte magen genom att puta rumpan, utan du krummar i ryggen där.